Nu går han, nu är du fan mig. Nu ligger du stack på YouTube utan att du vill det. Det är våra räddningar. Ja, du vill ha korv, va? Just det, vad håller du undan? Hej Henrik. Hej, jag vill ja, det är mamma. Du är med på YouTube ikväll. Hur ser det ut där borta? Är det en ränna där borta längre bort? Nej, det är fryset vatten. Det kallas is. Du. Det drar inte viewers, vet du, om det är för tamt. Det måste hända mycket. Thank you.
Thank you.